Ett ishockeylag består av en rad olika rollspelare. Målskyttar, grovjobbare, tystlåtna, snackare, framspelare, avslutare, tuffingar. Ja, listan kan göras lång med olika ingredienser som bör finnas i ett hockeylag. Men vilken sorts spelare och ingrediens hittar vi i denna kåk? Trashkåken alltså. Ja, det här de har samlats, alla de lokala hårdrocksbanden i vår bygd. Här repas det, här dricks det öl. Och det är här man inte berättar att man gillar Håkan Hellström. Men det är framförallt här vi hittade Lightning-spelaren Marcus Albertsson. Kormaton är väl band från Bollnäs. Ett gäng spelar hårdrock. Tuff hårdrock. Love is a motherfucker. Det handlar väl om ungefär det. Vi spelar ju nästan alltid utomlands för vi hoppar bara på de spelarna egentligen. Annars är det skönt att vara hemma. Men då brukar vi åka med vänen till Arlanda. Och så sitter vi där. Tar en macka eller någonting. Flyger iväg. Vad var det i Tyskland, Tjeckien, England och Norge och lite olika länder. Spela massa festivaler och druckit lite saker och haft det roligt. Ja, sambo, barn, katt. Vad heter katten? Korken. Och jag tycker om katt, ja. Guller de. Nu får du inte ta med den där. Jag spelar ju hockey Lightnings. Och jag trodde ju karriären var över för länge sedan. Jag la av 2006 där. Men fick ett samtal då. Bodde ju nere i Stockholm då, men jag kände att det lär man ju hoppa på liksom. Så jag såg upp med och sålde lägenheten och flyttade hem på en gång. Och jag har kört stenhårt med laget och det går ju skapligt fort i alla fall. Det är inte AIK, men det är ju ändå fränt ju. Det är ju, det lär väl kunna passa skapligt i alla fall tycker jag. Men sen är det väl kul att ha in lite män i lag också. Det är ju bara Harry Potters allopa tycker jag. Ja, det enda jag vunnit egentligen är väl ett DM-guld i J18 och utvisningsligan. De flesta åren. Men man kan vara carry för. Men annars är det ju Vischan jag spelar med. Vi har inte vunnit så mycket matcher så. Men det är tufft att spela hockey och tufft att spela hårdrock. Jag tycker jag hänger ihop gärna. Det är synd man inte kan ta 2 minuter i hårdrock bara. Annars så är det ju ungefär lika. Det är ju släppa ut hår och gasa liksom. Ah, jag har väl alltid sett upp till Taido med. Liten, dryg och ja, elak.